Det var ett uppskjutet ställningstagande från försvarsberedningen igår och resebeslutet i coronafrågan i Sverige. Det sköts upp idag. Den svenska giftspridningen från Donald Trump igår på Twitter med utgivaransvar för de digitala plattformarna på internet som faktiskt har sina servrar någonstans i Sverige. Ja, och alltihop är ju som sagt mer eller mindre beroende av de centrala nervsystemen för länderna här i världen. Och det här kan faktiskt människor se och konstatera alldeles själva nu. Och nu är det inte bara lite grann som pekar in mot Sverige. Nu är det mycket, mycket, mycket och det blir bara mer och mer och mer. Och dessutom så är det så himla tokigt att det här färgar av sig på en massa andra saker som också kommer ha svensk inblandning som också löper ut i tiden just nu. Och vi kan ju konstatera att Palmeutredningen kommer också nu då i juni, eller före den 1 juli i vart fall. Och SCB:s böter från Finansinspektionen kommer också. Det blir lite grann som att det handlar om att välja för svenska politiker mellan två olika saker. Och det är kanske inte alltid så lätt. Och det innebär att det här kommer inte gå så riktigt så smärtfritt som alla skulle önska sig i vart fall. Det är helt säkert. Och att regin är riggad nu och uppställd, det syns i Svensk Damtidning nu där familjen Wallenberg framställs som det vore dokusåpan Dallas. Vi kan bara vara helt lugna nu för att det här kommer att bli någonting som vi aldrig har sett förut. Och det här har återverkningar över hela jordklotet. Och det kommer naturligtvis få enorma konsekvenser för oss här hemma i Sverige. Och spelet är som ja, vi har sagt länge att det är enormt stort och långt över tid man har planerat. Långa, långa, långa sekvenser. Och man har dessutom parallella sekvenser över de här tidsförloppen. Så det är enormt vittomfattande. Och en av de här positionerna som är naturligtvis central när det handlar om de gamla ostindiska kompanierna, det är situationen i Hongkong. Och naturligtvis har ju Hongkong utgjort ett nav då för de ostindiska kompanierna när det gäller handeln med Kina då. Och det i sin tur innebär ju att man har ju då vart ska jag säga motpart till ja, de kompaniernas intressen i väst då. Och här har då all narkotikahandel och transiten också administrerats då. Till exempel då den här Hongkong Shanghai Banking Corporation eller HSBC. Det här är någonting som måste brytas upp. Därför att det är ju den handelsstrukturen som gör att den djupa staten fortfarande kan utöva sån enorm kontroll som den gör. Djupa staten finns alltså i Kina som jag sagt återkommande gånger här nu och den finns här i väst och den kommunicerar så att säga internt genom de här handelsvägarna och det här måste alltså brytas isär. Det här, den här handeln den ska vara så att säga bilateralt avtalad mellan länder på demokratiska grunder där demokrati i sin tur bygger på en upplyst och medveten befolkning. Det är så att säga portalparagrafen eller portalfunktionen för att kunna kalla det för en demokrati värd namnet. Och det måste alltid vara den främsta demokratiska strävan att ha en upplyst och medveten befolkning. Och för att komma dit så måste man då bryta det här strukturella grepp som den djupa staten har över allt som går att tjäna pengar på i princip och utöva kontroll med och därigenom tjäna pengar. Och det är naturligtvis så att när
Mike Pompeo säger att Hongkongs självständighet, den är helt rökt, den är numera kinesisk, så kan man säga att det här har inte tillkommit av en slump. Det är naturligtvis så att Amerika eller USA har stiftat lagar som gör att det är en årlig kontroll då för att kontrollera att Hongkong då har alla de här goda förutsättningarna som djupa staten kräver då för att det här ska få fortsätta. Det vill säga, det är ju en ren lögn då. Alltså. Men det går ju så att säga, folk på i allmänhet, så det gör ju ingenting. Men då för att man ska få åtnjuta de här gynnsamma handelsförhållandena då. Gynnsamt för vem då? Liksom? Det är ju inte för befolkningar och sådär, utan det är för de företag som finns inom ramen för den djupa statens verksamhet i det här. Och nu uppfylls inte de kraven längre, och därigenom så har man så att säga rätt då att bryta det här, och det i sin tur innebär ju då att det här villkoret som det har varit för att Hongkong ska kunna vara ett finansiellt centrum då, det är inte uppfyllt längre, så att då kan inte Hongkong vara ett finansiellt centrum längre helt enkelt. Och så får man alltså hålla på för att bryta de här grejerna hela tiden, va. Och Donald Trump, han vet att en upplyst och medveten befolkning är ett fundamentalt krav. Och då kan man inte ha internetplattformar som håller på med censur. Det går inte. Och då duger alltså inte att säga att man kan ju välja vad man vill då. Eller det finns ingen valmöjlighet på det här. Det är ju monopolmarknad. Så, och men det som skiljer då lite grann, det är att i amerikansk lagstiftning så har man ett utgivaransvar. Alltså antingen kan man vara en plattform och det är fint, men då får man också låta bli att lägga fingrarna i vad folk publicerar och inte publicerar. Det får man inte liksom lägga några aspekter på. Men börjar man pilla på det här, då avsäger man sig den rätten att vara plattform. Då blir man istället någonting med utgivaransvar, eller ansvarig utgivare som heter det här i Sverige då. Men då måste man å andra sidan censurera all publikation, eller alla publikationer som alla gör på hela den här. Det är ju en ganska stor uppgift. Ja. En uppgift värd i Sisyfos skulle man kunna säga då. Ja, och då heter det Sisyfisk heter det då. Det är ett bra ord, Sisyfisk. Om man då ska hålla på det här viset, då får man jobba ihjäl sig. Och det är som sagt, det är fredag den 29 maj. Och vi har väl kommit in ganska mycket. Det är fredagsmys nu alltså. Ja, och den här tonlägesskärpningen kommer naturligtvis ha en avgörande betydelse för internet. Så är det också. Det kommer bli en stor skillnad. Vid pass 2006 när plattformarna kom och man höll till på olika bloggsidor och sådär, Aftonbladet och så vidare, då körde jag ett krig mot alla då. Har jag för vana att göra då. Alltid haft sånt litet krig åtminstone. Så jag var ju kraftigt emot det här med att man skulle vara anonym på nätet. Va? Och det var ju alla förfärade över att det var ju dumt. Alla var klart att man skulle vara anonym, tyckte de. Nej, det tyckte inte jag liksom. Men då säger man ju, då dumförklarar man ju hela lagen om yttrandefrihet och allt det här. Den är ju till för att skydda. I så fall. Och om man är liksom för anonymitet, att individen inte ska stå öppet rätt upp och ner och kunna säga vad den vill, då smyger man in diktatur i det här istället. Det är vad som kommer att hända. Och följdriktigt har vi sett det nu. Men nu kan vi tacka i alla fall för att det finns politiska krafter på jorden som faktiskt har sett att det är så det blir. Och det är nog inte bara jag som har sett det genom åren. Det vill vi nog påstå ändå. Så nu blir det alltså tonlägesskärpning, och naturligtvis passande nog då så kommer Twitter, och efter att ha kört de här två markörerna på, eller taggningarna på presidentens tweet då, så sticker man ut hakan en gång till då för att han ska få chansen att visa presidentmakten ordentligt då. Och det är naturligtvis vad det är och ingenting annat. Och allt det här har som så här finns på internet, det är som sagt inom ramen för telekominfrastrukturen. Och plattformarna må ju vara hur kaxiga de vill hit och dit, men utan någon telekominfrastruktur då gör de ingenting, då finns inte de ens.
Och det kanske man ska ha lite i åtanke att det är så att säga hårdvaran i det här, den saknar liksom inte betydelse, och kontrollen över hårdvaran är precis som Mike Pompeo har tjatat sig blå om här nu i något år, att det är liksom inte frågan om några jävla bakdörrar här, utan har man kontroll på det här, då har man hela ytterdörren alltså. Det är vad det är och ingenting annat. Och därför är Ericsson ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Varken mer eller mindre. Och de finns kvar i Kina. Det är alltså inte så att kineserna inte vet om det här. Kineserna har för övrigt nu klargjort att det är inte, smittan har inte uppstått på den här marknaden i Wuhan. Så, och det har många andra också kommit fram till nu. Den är alltså skapad på något annat vis. Så möjligtvis kan då så att säga den här marknaden i Wuhan vara någon form av skapad smitt här då då. Men den kommer inte därifrån till grunden. Det är helt säkert. Och våra svenska intressen finns naturligtvis kraftigt inblandade där i Wuhan. Det har vi kunnat läsa om till och med i prostitutionsmedia. Att det har byggts labb där nere med hemliga, eller ja, den mest avancerade kinesiska utrustningen. Det gick bara att flyga ner och så att säga, hur infiltrerad och korrumperad den kinesiska staten är av den så att säga globala djupa staten, det vet vi ju inte, och det vet knappt någon tror jag, för de talar ju inte precis om att det är så. Och ja, hur det nu är, lustigt nog så föreslår delar av det svenska etablissemanget att man ska införa sanktioner mot Kina. Det känns någonstans som att det inte är någonting som glädjer Arsenalsgatan 8C, men det kan ju bero på att man inte har någonting att välja på i så motto faktiskt. Men man ska ha klart för sig att alla tänker inte gå under med den här strukturen som råder nu. Det är helt säkert. Och om det sen kommer fram efterhand vad vederbörande har gjort, då är det en fråga för den tiden. Men intills dess så får vi vara tacksamma för att man gör som man gör. Och det är naturligtvis problem för Investor i det här. Givetvis. Och man säger att de så att säga, tre strategiska positioner som man så att säga främst ska försöka försvara med militärt våld anser man ju vara naturligtvis Göteborgs hamn och Arlanda och E14 då, sträckningen mellan Sundsvall och Trondheim med den fiberoptik som ligger nedgrävd för kontroll över kraftverken längs älvarna där i kombination då då. Och det är så att säga nerv- och blodbanor, det kan man kalla det för också. Och vad som händer då om man inte har några flygplan att förfoga över, det är naturligtvis en lite mer komplicerad fråga, och därför blir det här med Norwegian och kinesernas förvärv av Norwegian och att SAS nu hänger i luften, det blir en lite speciell affär då. Och det är väl inte utan att man ser ut att tappa kontrollen över Arlanda i det här fallet. Och det får man väl kanske tänka lite på, att med avseende på hur lång tid det här har pågått och hur mycket exploatering som Sverige då eller Investor har ägnat sig åt på global skala då över hela jordklotet med Afrika och Latinamerika och så vidare, Asien, så får vi väl kanske ha en viss förståelse för att man inte har så där jättestor lust eller är så väldigt benägen att släppa det här med för stora eller för slappa tyglar, va? Det är nog så. Och det är lätt hänt med korruption och människor att det blir snett, och det är väl ingen som har lust att behöva ta tag och skruva ner den här konstruktionen ännu en gång när den har uppstått. Utan nu gäller det att göra det här ordentligt så att allmänheten reser sig till en tillräckligt hög nivå på en tillräckligt i en tillräcklig utbredning för att se till att det här inte uppstår igen då. Och det är som sagt en riktigt grannlaga uppgift. Vi har ju naturligtvis oss själva att skylla och ingen annan. Det är vi själva som har varit lata.
Det är inte så att det föreligger några stora hinder för att ta reda på hur det egentligen är. Och särskilt då under senare år när så informationen faktiskt har varit tillgänglig för i princip alla. Så kunde faktiskt lättjan ha varit något mindre och obetydligt mindre lidande. Eller jag ska säga, vi hade inte behövt lida så mycket som vi ska vi säga egentligen. Vi ska ta hålla på med spydigheter då i den delen. Och för övrigt så är det väl lite grann så här att vi har inte alltid i världen på oss heller. När det gäller det här med avseende på, ni ser ungefär när vi räknar upp den här kronologin i början då. Att, ja, det är juni nu här om någon dag. Och det är en väldig massa saker som ska säga. Och de skjuter upp och de skjuter upp och de håller på. Och det är klart att nu blir det brytpunkter. Och i USA är det naturligtvis också brytpunkter här när det tillsätts nya kommissioner för att utreda Obama-administrationens inblandning och avlyssningen av Donald Trump. Det här är ju inga små saker. Det går ju liksom inte att avlyssna utan telekominfrastruktur. Det är ju jättesvårt helt enkelt. Och att telefonbolagen då som har så att säga, det yttersta ansvaret för växlar och transmission i det här inte skulle vara inblandade är ju bara att glömma helt enkelt. Både Telia och Ericsson är inblandade. Men då finns det ett LMTL som håller ihop de här ordentligt och patenten ligger där de ligger. Patenten ligger naturligtvis på de som ska ha licensavgifterna och de som Microsoft och alla andra ska betala. Ja, Amazon och så vidare. Apple också. Och man har som sagt anfört att vi behöver en styrelse för eller en myndighet för psykologiskt försvar. Och det är ju inte alls dumt. Den har den här grejen påkommen för ett par år sedan till och med. Och då kan man väl säga så här att det fanns ju aldrig några utsikter egentligen i det här informationsrörlighetsklimatet att en sån myndighet skulle kunna ägna sig åt någonting annat än upplysning. För att i det här, vid den här tiden då, eller då, sen när det här ska vara färdigt 21 då, då är det ju helt givet att alla kommer fatta att ja, det bästa skyddet mot så att säga, psykologisk påverkan i en upplyst och medveten befolkning, det, kommer ju, det är så enkelt så att det kommer inte gå att hindra spridningen av. Och att då så att säga, den myndigheten inte pysslar med upplysning på saklig grund, ja, det faller på sin egen orimlighet. Det kommer aldrig gå. Det kommer aldrig gå hem helt enkelt. Så måste det bli. Och då kan man väl säga så här att i ett system då där ja, den vägledande tanken är att kunna verka utan att synas. Så ser det väl inte ut som framtiden är så ljus då om man har det som vägledande tanke. Det är väl inte riktigt bra kanske. Och om man då har lyckats sprida ut det här skiten eller det här giftet över hela jorden eller till 184 länder då. Så kan man väl säga att det är en rätt rejäl sanering som står för dörren då. Någonting som aldrig har hänt i mänsklighetens historia, alldeles säkert. Det har aldrig funnits ett enda tillfälle då det har varit inblandade så många länder och en sån omfattning på grejer som det är den här gången. Inte ens nära, skulle man väl kunna säga. Och det är klart att, ja, kan man ju tycka är smickrande att de har lyckats ställa till det så in i helvete. Men man får också ha en förståelse för att alla inte är så där riktigt roade. Och vi som har bott i det här landet och inte ifrån i princip den dag vi slog upp ögonen och bara skrikit rakt ut, det här måste ändras. Vi får väl ta vår del av ansvaret i det helt enkelt. Det är väl inte svårare än så egentligen. Och man enar sig då i Ryssland och man enar sig med USA och Kina, lustigt nog, om det här med hydroklorokin och de godartade effekterna av det här. Det roliga med det här är att när 2012 så gjorde faktiskt Rockefeller Foundation, de gör alltid sina prognoser, det vill säga de som beskriver planläggningen mer eller mindre öppet och avblandar in vad de hoppas på också i det här helt bedrövligt byfånet. På den tiden man upplyste de här sakerna då fick man ta den här löjliga pyramiden med Rothschild högt och Schiff-familjen och det här och Warburgs brevet. Men det var inte läge och det var, ja, en gång trodde jag att det räckte om jag hade berättat om Ivar Kryger typ 2003 så då gjorde jag det. Och trodde att det skulle nu kommer alla fatta allting det här helt enkelt. Så pengarna, det behöver jag inte ens förklara liksom så här. Det behövde jag visst.
helt enkelt. Ja, det var en kraftig snedbedömning från min sida, skulle man kunna säga. Ja, hur som helst, de här Rockefeller Foundation och kör de här prognoserna då. De är ganska utförliga sådär. Men där finns den här falska malaria-medicinen då i Afrika. Den kommer döda massor med människor och sådär. Det här är alltså redan 2012 alltså. De håller på det här viset. Och freudianska felsägningar är naturligtvis ett tema då här hemma. De har svårt att hålla tankens klarhet i många av de politiska leden. Och Mikael Dambergs klassiker den här veckan är nästan obetalbar. Vårt mål är inte flockmentalitet, det säger han alltså i ett land som har Stockholms syndrom, som har Stockholms byråkrati och som har Stockholms skolan. Man kan säga att det blir inte bättre än så, helt enkelt. Det är helt otroligt. Där har man helt enkelt flockmentalitet, så enkelt. Det är definitionen på flockmentalitet och att man har det kvar. Alltså, det är bara så alltså. Ja, men det säger lite om Mikael Dambergh kanske. Han var en berömd pappa förresten i samma sväng som han själv. Men han var väl mer ertappad. Men man har ju tid på sig fortfarande, den yngre Dambergh här. Och som sagt, i USA så kommer man att utreda Barack Obama, och det kommer naturligtvis leda till att det dras in en massa andra människor i det här. Och ja, förr eller senare så kommer nästan alla de här perspektiven att leda in med någon form av koppling till Sverige av någon anledning då. Och det är naturligtvis som det är, men vi kan ju redan nu se att det rullar dit det lutar, och det går liksom inte att snacka bort längre på något trovärdigt sätt. Alltså det är ingen tuts. Alltså att Donald Trump säger så här, att det här med giftet då. Ja, och det är, och gift är en gåva då. Och den, alltså inte ens de här riktigt tröga nu som verkligen lever i självförnekelse kommer kunna klara det särskilt mycket längre till då. Speciellt inte när det hela tiden ramlar in i bakändan på dem då, att det är, ja, det var visst så här också då, och så också och så också. Så då kanske man inte ska vara så jävla hård och skrika vad jag sa, även om det kan kännas jävligt skönt att göra det då. Ibland får man väl släppa och göra det då, men ja, arbetsuppgiften eller uppgiften som ligger framför oss, det är trots allt att få folk med oss då. Det kommer finnas garanterat tillräckligt med stollar i det, absolut i det här landet också, som kommer få klara problem efteråt, antingen med sig själva eller ja, så att säga, med rättsliga konsekvenser till och med internationellt. Så man behöver liksom inte gräva och leta i den ändan av hämndlystnad, det kommer inte behövas. Det kommer finnas bra många. Och även om de så att säga försöker gömma det här nu och krypa undan och flytta ner det här en generation då. Och istället för att sitta till man är 90 som man alltid har gjort, och så säger man nu då att man är för gammal då när man är 64. Då hade de föregående, man inte ens tillträtt vid den tiden. Det är ju liksom att ens försöka få oss att tro något så jävla dumt. Ja, det säger ju så här att fantasin är inte så där jävla stor alltså. Det är ju egentligen rätt ynkliga människor det här. Alltså jag kan säga så här, jag har svårt att tro att de kan ta en smäll, se att de själva blöder och sen köra vidare i alla fall. Alltså det, nej, det är inte riktigt så. De reser sig inte på det sättet alltså. De är vana att agera i överläge, punkt slut. Och när det inte är det, så är det riktigt, riktigt, riktigt jobbigt på det sättet. Och därför kan det ju bli lite rörigt nu också. För ni, ja, eftersom de aldrig har varit i den situationen som de är nu, så kan man ju tänka sig att de också kan bli lite irrationella. Så sådana här spektakel med vattenflöden nu i flod eller i våra älvar och sådana här grejer, det får man kanske tänka efter lite på och ja, det kan finnas flera bottnar i det, om man säger som så då. Det får man vara uppe för. Samtidigt ska man vara helt säker på att de tänker också på kraftförsörjningen till servrarna. För utan internet så är det inte mycket att hänga julgranar överhuvudtaget alltså. Det är jordbävningar kors och tvärs i det här landet hela tiden just nu. Och ja, hur det där egentligen är grundat eller orsakat, det kan man väl faktiskt
tänka på att det behöver inte bara vara på det gamla vanliga sättet, alltid faktiskt. Och det är som sagt, det är inte business as usual, eller som någon annan sa, att affärer till varje pris då, eller till och med the art of cloaking är vad som gäller. Det kommer inte vara det nu, och det kommer ju naturligtvis innebära en jävla massa. Och eftersom inte alla kommer att vara med på det här, som har varit med på det här, speciellt de som så att säga med, inte har så skitiga manschetter, efter att ha varit med i det här, de kommer naturligtvis välja att sälja ut det här så mycket de kan ganska snart. Och det blir lite sådär som talesättet att ont ska med ont fördrivas. Så är det också. Alltså det är sveket. Sveket mot folket kommer att få uppleva ett svek mot sig själv. Så kommer det att reda ut sig där också, den vägen. Sen är det klart, det här är ju inte lika stort som i USA, där man har liksom faktiskt nästan en hel statsförvaltning nu utrensad och klar som gör vad de ska istället, även om det säkert finns rätt så rejäla delar kvar också dolt. Det ska ju inte förnekas. Men här i Sverige har vi naturligtvis inte någon sån statsförvaltning instituerad då, för det går ju inte. Utan här är det för ruttet strukturellt. Det här landet skulle inte fungera om vi hade så att säga en rätt tänkande eller vad som säger rättfärdig personalkår inom staten. Det skulle inte fungera alls, utan det måste vara korrumperat skit i princip uteslutande. I vart fall på de funktioner som kanaliserar flöden då. Det måste det absolut vara. Och det brinner naturligtvis i Boliden, och Bolidengruvan är ju en väldigt särskild historia med guld och såna här grejer. Och det kan vi vara fullständigt övertygade om att vi kommer få höra mer om. Det har redan gjorts en utredning om det här när det gäller guldet, och där var Boliden inblandad då naturligtvis. Det gäller då den här statsoffentliga utredningen 1999:20, där då slutsatsen är att det kan inte uteslutas att naziguld har hamnat i Riksbankens valv och passerat genom Bolidengruvan då. Och de här utredarna var naturligtvis tillsatta med ett utredningsdirektiv, och de avslutade sin utredning med någonting så kärnfullt som att de kom inte fram till någon riktig slutsats i det här, utan de tyckte att det här skulle andra fortsätta att utreda vidare, det vill säga de ville inte eller vågade inte i det här. Men vi kan vara helt säkra på att idag finns det arkiv som kan tillhandahålla information som ställer utom allt tvivel vad det här har varit för någonting. Och eftersom det är samma struktur fortfarande högst upp i Sverige, så när den nu faller så kommer naturligtvis de här arkivens uppgifter att vara ganska så användbara. Och det har varit tyst från Ryssland i den delen nu, och vi kan väl vara rätt så säkra på att när sanktionerna mot Kina kommer, som är en strategisk affärspartner till Ryssland, så kommer ju i alla fall Ryssland ha en ganska så god anledning till att agera i den saken, för det här påverkar ju deras affärer med Kina. Och och man kan nästan se det som att det är ett inspel i den delen också då. Vi tror väl inte riktigt på att det här med icke-produktiv belastning är någonting som vi ska ägna oss åt i så särskilt stor utsträckning. Naturligtvis inte. Och de här kulisserna som har gjort, skapat polarisering för att den här jävla tramsen ska kunna fortgå, de plockas nu ner i en rasande takt. Vi är nu framme vid att det här som kallas judar och det här som kallas för araber, de har genetiska kopplingar och är kopplade till kananiterna. Och det här innebär ju då att den judiska befolkningen som entitet betraktat, får man se som ganska ett omodernt begrepp helt enkelt, och så vidare och så vidare. Det här är någonting som måste ske, och hela tiden i de här grejerna så
sker de här utspelen koordinerat. Antingen man matar korkade prostituerade med uppgifter eller om man så att säga sprider ut dem själv. Det varierar naturligtvis efter vad som är möjligt och vad som passar. Men så bedrivs det här. Det bedrivs långsiktigt hela tiden. Det är aldrig några korta banor i de här delarna. Vi tror väl kanske att de här svenska kraven mot Kina kom väl lägligt för att kunna vara något annat helt enkelt. Och det är otroligt svårt att se att inte den här konstruktionen med den upplysta och medvetna befolkningsmyndigheten, alltså myndigheten för psykologiskt försvar, ska vara någonting annat än vad det faktiskt låter som. Den har ju haft en sån tidigare, det har vi tagit upp tidigare, men det var ju naturligtvis det omvända syftet på den, men det fungerar inte i dagens läge. Det är ju lätt att stå och vara kaxig och säga att det står en massa saker i böcker när inte befolkningen kan läsa. Det är en helt annan grej att sitta och påstå en massa saker när hela befolkningen har tillgång till alla jordens bibliotek i form av internet. Då kan man inte riktigt hålla samma höga svansföring, det är helt säkert. Och naturligtvis, varför skulle omvärlden bry sig? Jo, därför man kan uppenbarligen och bevisligen inte ha ett helt land som håller på det här viset. För då får det sådana här konsekvenser. Så stora mygelentiteter får inte finnas. Alltså de får hålla på med intern korruption och muta och slå ihjäl varann in i länder, det är helt okej. Okay. Men det kan inte finnas såna här typer som ska liksom på ett listigt sätt nästla sig in överallt och bygga jättestora nät för det här. Både bokstavligt och bildligt. Det fungerar alltså inte. Det blir en alldeles för stor maktfaktor för att det ska finnas någon som helst demokrati någonstans på hela planeten när de håller på det här viset. Det går alltså inte. Och det här fattar naturligtvis Peking, det här fattar Moskva och det här fattar Washington. Helt givet är det på det viset. Och vi tror väl någonstans att det här kommer att komma till en kulmen här inom en ganska kort tid helt enkelt. Och det är ju ett krön alltså, så här. Och till och med kan det vara så att vi har kommit över krönet och att det nu börjar rulla så att säga, det har passerat den här brytpunkten. Och att vi börjar rulla i utförsbacken dit det lutar på det sättet. Och inte bara att det alltid gör det, för det gör det ju alltid, men nu kommer det göra det så vi märker det också. Och naturligtvis så kommer då de här så att säga, opportunisterna att försöka gripa tillfället i flykten. Så är det ju med opportunister, de gör ju det. Men man får nog vara ganska hård, så vad man har sagt, det har man sagt, och vad man har skrivit och uttryckt, det har man skrivit och uttryckt. Och visst, alltså det kommer finnas en och annan politiker, ett par stycken nu, som så att säga kliver framåt och försöker. Det kommer, och då ska man inte motarbeta just dem, men i övrigt ska inte de här, och några partier är liksom inte, nej, det är, partier är filter alltså. Det är att filtrera bort individuella tankar och mönster. Det här är ju en form av, ja, och det går ju naturligtvis att använda på fler sätt. Så det där är ingenting som vi ska ha fortsättningen. Det kommer inte fungera alls. Det är ett maktverktyg och ingenting annat. Och så har det alltid varit. Det kommer inte gå att rösta på ett parti för att göra det ena och det andra. Man kan rösta på sakfrågor, i sakfrågor. Det kan man göra. Och det här med val är naturligtvis en sån fråga som är otroligt speciell. Donald Trump, han motsätter sig nu poströstning eftersom det garanterat innebär fusk. Ja, här i Sverige är det ju garanterat att det inte innebär fusk. För vi vill ju inte tro att det är så. För då skulle det, ja, kunna innebära faktiskt att det har alltid fuskats här. Och det vet vi ju allihopa, att det har det ju inte gjort. För vi har ju en upplyst och medveten befolkning. Vi har demokrati. Och det har vi tack vare Stockholms byråkrati, Stockholms skola och Stockholms syndrom. Och sen kan vi sitta och beklaga oss dagarna ända på att vi tycker inte att det politiska medvetenheten är på topp i det här landet. Det är kanske lite sådär där. Lite motsägelsefullt möjligen.
lite. Ja. Hur som helst, mys på er alla under helgen och stöd oss gärna på Swish och Patreon och följ karlnorberg.se. Se till att era vänner prenumererar på YouTube-kanalen och idag vill jag säga att nu har ni fan slagit rekord, alltså det var inget dåligt jävla rekord heller ni slog på de första 27 timmarna eller vad det var. Och, eller till och med mer var det dessutom. Så då är faktiskt onsdagsklippet är 26% bättre på alla mätpositioner än det näst bästa klippet hittills. Det ska ni ha jävla stort tack för faktiskt. Jävla coolt. Bra jobbat som man säger. Och så önskar jag alla er en trevlig helg. Så återkommer vi på onsdag om det inte har hänt något tidigare. Okej, trevlig helg.